Hej, jag heter David, jag är från fotosidan och gör det tillsammans med Peter. Ja, det är jättekul att vara på Fotografiska som är vilket ställe som helst. Jonathan Stenvall heter jag. Jag är 19 år gammal och naturfotograf. Jag heter alltså Johan Hammar och jag är biolog, fotograf och numera också filmare. Thomas Örn Karlsson. Niklas heter jag, 30 år nu. Så ung fotograf kan jag inte kalla mig längre. Kulturhistoria, pionjärernas aktiviteter, bergsport som klättring och vandring. Och vidvinkelbilder är ju berättande bilder. Miljöskildrande bilder som fångar upp helheten så att säga. Och samtidigt så kan jag med samma objektiv utan att behöva växla ta sådana här bilder. Ljuset kom bakifrån och kanske lyste upp en fågels vingar eller julen i morgonljuset. Det blev jag direkt väldigt, väldigt inspirerad av. Solnedgång, solnedgång, silhuetter. Och det enda som hörs, det är kattugla. Och så helt plötsligt så vaknar vi. Vindslagen av den första ormarna som landar på spelplatsen. Ormarna står precis utanför gömset. Och visar att de är riktigt, riktigt nära. Precis framför gömset. Och sakta när solen stiger upp över skogskanten så färgas hela spelplatsen här idag. Det här vackert, guldiga ljuset. Och sen lyfter alla ororna och blir tyst. Du får fätta med och lyfta längre. Men bara, där ser man ju att vi har använt ficklampen. Det kan man nästan se på den här bilden. En färgfrakt av utgång och annan alga som växer de första meterna. Ett tareblad som är ett exempel på de alga som finns. Det finns en slags objektivitetsmoment i fotografin som inte gör i målad konst. Vad är det för ljus som du har fått av mig? Är det solljus eller? Det är solljus. Jag brukar gå ner och använda blommorna för att få en färgklick i förgrunden. Med glas grundsten. En applåd för honom. Lyssna till Jonathan Stenvall. Johan Hammar. Thomas Örn Karlsson. Och Niklas Stilsson.